Skulle man inte själv hitta någon så kan ju jag och vi hjälpa till med det där och även hur man skulle kunna gå tillväga. Ett tips är att man försöker lägga upp det så att det inte bara är att mentorn ska ösa ur sin expertis utan att det ska ge mentorn någonting också. Då tror jag att man hittar liksom rätt ingångsvärde i det hela. Och att börja med en lunch kan ju vara ett utmärkt sätt att bjuda på någonting från början. De Eller kommer ju varför? vara superintresserade av att höra alltså hur det är i en elitverksamhet och de kommer säkert kunna ta med sig lite av de bitarna från elitidrotten också. Eller kanske de har en liknande bakgrund och tycker det är Ja. superspännande att se hur utvecklingen har blivit. Ja, vi pratade om det, jag tror det var i förmiddags här, om att det är liksom det här som man är inne i själv som elitfotbollsspelare och elitidrottare. Kanske man tänker det är ingen som är intresserad av det överhuvudtaget. Tvärtom, det finns jättemånga som skulle vilja veta allt om bara hur du gör när du går upp och vaknat och vad du gör fram till träningen och så vidare. Alltså, många som är barnsligt intresserade och det tycker jag man ska faktiskt ja, lite grann utnyttja och använda i sammanhanget. Och bonda med folk, för att det är hur många som helst som skulle vilja hjälpa dig, är jag helt säker på. Det är alltså jättebra liksom, att man får många olika alternativ till hur man kan göra övergången till nästa klubb. Det är det som är det intressanta. Det finns ju inget riktigt facit. Det är bättre att göra något än inget alls och se lite vart det leder till. Det är samma sak, alltså en fotbollsspelares karriär. Finns ju inget facit hur man lyckas eller om man lyckas. Bara man liksom försöker verkligen göra allt man kan för att bli så bra som möjligt och komma så långt som möjligt. Och har man det drivet så tror jag att lyckas med saker och ting. Sen vad lyckas innebär eller vad man själv är nöjd med, det är upp till varje individ såklart. Det jag tänker på här, det är ju att vi gör de här grejerna, att vi spelar in de här webbinarierna, genomför webbinarierna för att visa på och lyssna på dig Alex till exempel det här i sammanhanget, men också andra. Det är ju lite grann, det handlar ju inte om att belasta våra medlemmar och elitidrottare då, elitspelare med massa nya grejer och så vidare, utan det handlar ju mer om att, ska vi säga, avlasta och inspirera och motivera så att man kanske till och med presterar bättre på planen tack vare att man har något stimulerande sidan om. Så att jag vill bara lägga till det. Jag vet inte om du har någon reflektion kring det, Alex? Nej, men jag tänkte också på det du nämnde det med att smida igenom medan järnet är varmt. Liksom. Alltså, skapa de här relationerna i klubben. Det finns ju, det är en massa företag som sponsrar liksom, föreningen. Och de är inte där av en, alltså, de är där av en anledning. De tycker det är kul med fotboll förmodligen liksom, och vill stötta sitt lag där i byn eller stan eller vad det än må vara. Folk vill, generellt vill man hjälpa till. Alla vill känna sig behövda och det är ju ett supermöjlighet för dem att kunna hjälpa till med små saker, små stöttande saker liksom, som är små för dem men som betyder mycket Precis. för er eller för våra spelare om man säger så. Och genom att göra den typen av liksom, aktiviteter och sådär sidan om så då blir inte det där steget så stort och dramatiskt när man ska lämna elitkarriären. För att vi vill ju att alla ska kunna leva sin dröm och passion liksom, och ha det bästa, få det bästa av det. Men det finns alltså den här ångesten och stressen som kan komma när man funderar på shit, jag har inget gymnasiebetyg ens en gång, vad ska jag göra då? Och vem är jag i allt detta? Det behöver inte bli så dramatiskt då när man träffar andra livslevande människor som håller på och jobbar i intressanta branscher och har intressanta roller och kan berätta om att det är inte så stort kliv, du kan göra så här och så Alltså, här och mitt det första finns. jobb på Performic med bemanning och rekrytering. Jag visste bokstavligen talat inte vad jag skulle göra första dagen. Jag lyckades få jobbet av, ja, troligtvis bra jobbintervjuer eller att de inte hade några andra alternativ. Men man lärde sig under resans gång. Så jag tror man ska inte vara rädd heller att liksom känna, nej det här är för svårt för mig, aj, det här klarar inte jag av. Utan fan, ta dig an utmaningen och lär dig under resans gång. Och liksom har du rätt inställning och drivkraft och gör ett hårt jobb så kommer det bli bra. Och fotboll vill nästan de flesta prata om också, så att det är ju alltid en dörröppnare.
Ja, absolut. Sen med idrottens egenskaper där på Formix, så det passade ju bra. Nej, men på tal om min nuvarande tjänst här på Speedio, så är jag global sales manager och ansvarig för vår fotbollsförsäljning i Skandinavien och i de tyskspråkiga länderna och Holland. Så det är fullt upp och ett extremt spännande jobb där det händer väldigt, väldigt mycket på marknaden. Och vi har en fantastisk produkt som används av storlag som Inter, Juventus, Olympique Marseille, Leicester, Fenerbahce och även många svenska klubbar såklart. Så det är jätteroligt, och jag tror Frida från KIF Örebro, du har Rickard Johansson som ny tränare som säkert har kanske visat er lite klipp redan. Han är en stor Speedio-användare, så det är kul. Ja. Ja, han verkar gilla det där rätt mycket faktiskt. Ja, men det är bra. Det är bra. Underbart att höra. Jag inser att vi har ju spräckt tidsschemat för länge sedan, men det är ju oerhört intressant att diskutera och lyssna på dig, Alex. Och kul med lite inspel här från Frida. Jag är rätt nyfiken på vad Frida jobbar med. Jag ska ta och fånga upp. Du kan få berätta det nu, Frida. Vad gör du för någonting? Jag håller faktiskt på att utbilda mig till ekonom, så jag jobbar lite på ett företag här i stan på ekonomiavdelningen, så jag hjälper till med löner och tidrapporter och annars kul. Du var ju lite nyfiken på Alex här, men jag tror att det var utifrån just dubbla karriär, eller vad var det du tänkte? Ja, precis, jag tyckte det lät intressant att höra bara, alltså kombinationen med fotbollen och ett jobb i stället om. Jag tycker att det, för mig så tycker jag att det är kul att gå hit. Släppa fotbollen lite och sen så kommer man till träningen och så är det extra roligt liksom. Så kul att höra det från något annat perspektiv. Mm. Nej, men det är vettigt, för jag hoppas att fler tar an den det upplägget. Men du, Alex, om man nu ska börja jobba hos er på Speedio, vad behöver man ha med sig då? Menar du att det går att komma rakt ifrån fotbollskarriären rakt in till er? Eller behöver man gå vissa utbildningar? Eller hur ser man på det? Just nu så vi har ju faktiskt anställt Andreas Landgren som spelar i Helsingborg, som kommer vara ansvarig för vår Speedio Play-del med livestreamingen som tyvärr får man nästan säga, då det är minimal med publik på matcherna, har ju verkligen avancerat här under 2020. Så det är kul att ha Andreas på plats. Vad gäller, annars är det rätt så stor erfarenhet från de europeiska marknaderna. Vi anställer sällan nu på säljsidan från Sverige så att säga, utan det är mer fokus på andra regioner. Sen så finns det ju utvecklare som jobbar med systemet, men det är ju mer, då är det ju mer utbildad utvecklare på det sättet. Mm. Nej, bara tanken kom upp här och just att du är där du är. Och jag visste ju om Andreas där, så det var lite intressant att veta hur ni resonerar kring det. Men du, vi ska väl egentligen avrunda här, tänker jag. Och är det någonting du själv, Alex, skulle vilja lägga till som har kommit på under tiden här, eller är du nöjd med? Nej, men än en gång, jag tackar för inbjudan och tycker det är ett väldigt spännande ämne. Och hoppas att något av tipsen kanske kan vara värdefulla för vissa aktiva spelare. Så jag känner mig rätt nöjd och som sagt, ut och bara testa, liksom gör någonting och se vart det leder till. Fundera inte så mycket, utan det är alltid bra att skapa lite kontakter och nätverka och framförallt ha kul i det man gör, så brukar det bli bra. Om nu någon skulle vilja kontakta dig, är det okej att kontakta dig via LinkedIn till exempel, där du finns med din profil? Absolut, ja. Nej, men det går jättebra. Är det någon som har frågor eller funderingar så är det bara att återkomma. Vi hänvisar där, och det är ju ett jättebra tips tycker jag själv, eftersom jag själv sa det. Men att just att använda LinkedIn där det finns många intressanta personer och
inte minst då för att lära sig, hur gör andra i en viss bransch, vad skriver de om sig själva, vad har de för kontakter, vilka grupper är de med i och vilka företag följer de och så vidare. Det finns hur mycket som helst att lära sig bara genom att finnas där på LinkedIn. Så att, det är kan man... jättebra ja. Tips där med Peter, att det är ju enkelt att skapa ett LinkedIn-konto och precis. Där kan man också på ett väldigt enkelt sätt nätverka med olika personer från näringslivet. Härligt. Jag tänkte på det du sa, Alexander, också, det här med att gör saker, då kommer det hända saker. Gör du inget, kommer det inte hända någonting. Innan du skördar så måste du så, liksom. Det är bara så. Mm. Även om man gör saker och det, ibland blir det inte 100, det blir inte rätt. Men man lär man sig, så gör man nytt och bättre nästa gång. Precis, precis. Och det handlar ju liksom mycket om också tålamod och liksom ta lärdom av okej, vad var det som inte funkade denna gången, vad kan jag göra annorlunda, och sen liksom fortsätta jobba på och se om man lyckas med det man ska nästa gång. Jag tror att där är nog elitfotbollsspelare och elitlåta skola, det är inte det jag tänker, just det här med och hur blir jag bättre i nästa prestation, nästa match, och det tror jag man tar med sig. Jag märker det i mina möten med elitlåta och framförallt fotbollsspelare är jätteduktiga på det. Nej, men jag håller med. Ja. Som sagt, det finns enormt mycket att ta med sig från idrotten in i arbetslivet. Mm. Bra jobbat också, Frida. Du gör ju precis det vi pratar om. Du loggar in här och är med och lyssnar och tar för dig lite grann och sådär. Det är också ett sätt att lära sig, aktivera sig och synas helt enkelt. Och det hoppas ju fler medlemmar kommer göra här framöver. Ja, det är jättekul att vara med och lyssna lite grann. Och Johan Skoglund, vår kära kollega i spelarföreningen, har suttit och lyssnat hela tiden. Har du någonting du skulle vilja adda, som det heter? Har inte jättemycket att tillägga. Jag tycker du sköter dig bra, Peter, med dina frågor. Så att, det var bra steg. Ja, det var det. Tack för feedbacken. Det kändes underbart. All right. Stort tack då allihopa. Så får ni ha en supertrevlig helg. Tack tillsammans. Tack.